Vi har ju faktiskt fixat en liten del nu på saloonen här. Ja, exakt. Den ser hur jävla grym ut som helst. Och, den ser så fint ut. Ja. Shit, alltså, det var, jag anställde verkligen rätt person till jobbet. Alltså. Jävlar. Det blev mycket bättre än vad jag faktiskt förväntade mig själv. Ja, samma sak här. Jag förväntar mig inte heller att det blir samma. Hej, Matte. Oh, hejsan. Vill du se hur fin saloonen är nu? Jag såg det här ifrån. Jag tyckte den var jättefin. Kolla, så kommer jag stå här liksom. Servera alla drinkar och du vet. Sådana saker. Och så kan man gå upp här. Och så finns det lite liksom, övervåning här. Man kan kolla här när det är så här. Hej, howdy. Hej. Jättefin. Och här uppe kommer det vara förmodligen typ 2 eller 3 rum kanske, bara så små rum som man kan hyra, för det kommer vara ett litet in också liksom. Man kan göra typ väggarna typ här någonstans kanske, och sen en vägg där typ liksom. Ja, exakt, det är typ så jag tänkte. Så det kommer bli jävligt nice där. Ja, men det ser riktigt nice från utseende också. Ja, det tycker jag med. Vi behöver faktiskt någon som hade typ kunnat anställa någonting för att bygga ut så att det kan stå saloon där uppe i, med banner. Ja. Är det någon av er som kan banners eller? Nej. Jag kan en del banners. Annars du kan en del banners? Jajamän, det kan jag. Banners. Jag vet inte hur, men det sitter inte i minnet att jag kan i alla fall. Nej, jag kan inte. Okej, men vad fan, kan jag anställa dig till att göra banners och saloon? Ja, men absolut. Jag tänker mig jag antar att vi ska köra samma färg som den här ordgrejen här. Ja, men det skulle vi kunna göra. För den är ju väldigt, alltså, ja men då har vi liksom lite samma i staden. Ja, exakt. Ja, precis. Och så ska det stå saloon. Och tänk på att det stavas med 48 ord. Ja, precis. 48 ord, ja. Exakt, 48 ord. Mm. Ja, det är jag fixar. Det är lite ett jobb ändå. Ja, men skulle vi säga 2 guldtackor. 2 guldtackor. Mm. Det är ändå ett jobb. Jag måste skaffa ull, för vi har ingen farm här i stan. Ja, det är fan sant. Okej. 1 guld och 5 mynt. Okej, då är 1,5 guldtackar faktiskt. Ja. Ja, men det går med på. Det går med. Ja, men vad bra. Jag fixar det direkt. Yes, perfekt. Härligt. Jag som ville göra något annat den här morgonen, men sure. Grejen är att nu när vi har designen nere, nu måste vi också hitta någonting som faktiskt liksom kan sälja bra. För att det verkar som att alla den här byn bokstaven säljer mat. Nej. Så det måste antingen vara väldigt exotiskt och rötna priser, eller så måste det vara riktigt bra priser. Det är de enda 2 grejerna som lockar folk. Men säljer även folk alltså kött? Ja. Jag vet inte om kött just här. På tal om det, jag tänkte precis prata om. Ni har ju byggt skitmycket nu. Ja, just det. Du. Det är jag. Hej. Tjena. Hur går det med din business? En halv stack. En halv stack? Ja. Nice, för vi kan alldeles strax börja sälja. Mm. Så det är bara fan keep it coming. Så, ja. Så kan man säga. Vi får ju räkna ut hur det blir med delningen och sånt också. Ja. Hur delar vi på detta? För att nu blir det egentligen att jag bidrar med ett coolt ställe och vara på och sitta och käka på. Det kommer ju locka kunderna liksom. Medan du är den som har produkten. Så hur mycket värt är varje del liksom? Ifrån? Ja, det är ju frågan. Ja, jag har ingenting att sälja ifall jag inte har en shop och säljer det, om man säger så. Nej, och jag har ju inte någonting annat än en shop utan att sälja någonting ifall jag inte får någon produkt liksom. Så ja, det kanske är lite 50-50 då.
Kraftan är ju egentligen bara byggare, men du har ju faktiskt blivit en liten del av detta communityt här nu, så att... ja, jag vet inte hur vi ska göra riktigt med dig, om det bara blir betala för byggnaden, eller ifall du vill bli en part-timer, eller liksom hur det går till. Mm, jag har inte faktiskt bestämt mig. Jag funderar på att bygga någon typ carpenter shop typ. Åh, så att du jobbar, alltså bygger hus för andra liksom? Ja. Det var min plan i alla fall. Ja, det är det. Så. Ja, men du vet, man kan ju jobba på mer än ett ställe. Du. Ja, exakt. Alltså, man måste ju bli rikast här. Liksom. Ja, exakt. Det är det som är livet går på. Man ska bli rikast hela dagen. Ja. Men det här är skitbra. Flest byggnader vinner. Flest byggnader vinner, ja, exakt. Jag tror att vi har någonting riktigt bra här. Alltså, så att... Men tjena. Hej. Hej. Jag ser att du står och kollar på oss i fönstret. Kolla på oss lite grann. Jag tycker det är bara spännande att se vad som händer. Ja. Mm. Okej. Ha det trevligt. Hej då. Ja, ha det bra. Hej då. Öppnar dörren när han går därifrån. Ja, exakt. Jag tror att vi har något riktigt bra här. Men vi tar och bygger klart den här byggnaden. Jag tror att det borde inte vara så jävla långt kvar. Nej. Sen kan vi börja bestämma ut priser och sånt. Se vad som klickar. Jag tänker att vi kör extra dyra priser i början. Och sen ifall någon klagar på det, då sänker vi. Mm. Att det är ingen idé att råka på för billiga priser. Ja, det är ju bara eller dåligt ifall det köps slut direkt liksom. Ja, exakt. Då vi måste hålla vår produkt uppe liksom. The finest in the land, liksom. Men vi behöver faktiskt lite andra grejer också. Har du... Ja, under möte. Jag visste inte så att vi hade en town belt. Ja, jag och Lind satt ut den. Så jag vet inte. Okej, men du, har du också läder? Det får jag en del också. Man gör tavlor av det, va? Jag hade behövt en del tavlor till... Ja. Okej, vi snackar om det sen. Vi möter. Åh, jäklar vad hästar. Var kommer alla de här ifrån? Men vad? Har vi fått alla jäklar? What? Var fan kom det här ifrån? Var kommer vi få alla hästar? Det är min. Har de förökat sig under natten? Varför? Men har Kraftas häst och den vita hästen här, Hasse, förökat sig? Och varför skulle hästarna själva sätta sig i olika burar? Låtsas som att ingenting har hänt liksom. Kraftan, har du någonting att säga om din höst? Va? Ja. Vadå? Ja. Är det någonting som brukar hända här? Ja, alltså man kan aldrig lita på min häst. Tanky som häst där borta också. Det är ännu en till häst. Just det. Vart fan kommer alla hästar ifrån här plötsligt? Jag vill också ha en häst. Fan, hästtopia alltså. Men va? Vänta! Vem är det där då? Är det borgmästaren? Nej, borgmästaren är inne tror jag. Vad fan, är det en ny person igen? Välkommen tillbaka! Hubbe. Vem är det här? Välkommen tillbaka, Hubbe. Ja, jag heter Hubbe. Jag var sheriff, men jag har varit iväg länge, som inte är sheriff längre, förstår jag det. Jag har varit iväg på hästjakt, jag har fått så mycket stryk, jag har tappat allt jag äger. Men här är jag. Ja. Så det gick bra, jag tänkte. Nej, det gick inte bra. Jo, jag är vid liv, så bra det gick. Eller, tack, hej. Hej då! Men du, om du är en gammal medlem av den här staden, liksom, vart är ditt hus? Ja du, kom. Mm. Jäklar vad ni har byggt här. Den ser jag var här i alla fall. Ja. Det är detsamma. Ni skaffa hästar också. Ja, jag försökte skaffa häst men det gick åt helvete. Men ni har ändå en del här nu. Ja, ja, vi vet inte vad som har hänt. Vad fan? Vi såg den nyss. Vänta, nu måste jag ta ett snack här med dig. Borgmästaren, vänta lite, kom här. Du skickar iväg mig på uppdrag för att skaffa häst och sen är det nästan fullt hus här. Hur tänkte jag? Ja, men din häst dog, du behövde en ny häst. Hasse var den som var kvar och sen kom Krafta med häst och sen har vi två hästar till. Vi har ingen aning var de kommer ifrån. Alltså inte nog med det. Trevligt, gött, ja. Yes. Alltså inte för att vara så här disrespectful eller så, men
från ditt håll så borde det väl sett ut som att det inte bara är flera hästar som har kommit till utan också flera människor. Nej men har inte vi besök ofta? Alltså innan dess också. Ja, det var väl några som kom någon gång, men det var väl ett jävla bra tag sedan. Ja just det, det var de som slog mig i ansiktet och sa att jag var ful och stack. Det var inte någon... Nej, förlåt. Jag måste in och vila lite och äta lite, känner jag. Det är ju, jag har varit iväg för länge, känner jag. Alltså... Mm. Jo, men du har absolut ett rum och hus. Ja, vad har hänt? Just det. Har du fyllt hans rum? Vad fan har du gjort? Det där kraftas rum, vadå? Vad här? Jag fick låna en säng här. Ja, men vad fan är det? Vad är det som låter här? Jag tror det är övervåningen. Jag har lite besök. Men bor du också här så. Inne? Vad fan har hänt här? Jag bor inte hibs här med, eller? Det är jävla svinsti här. Nej, vad har du gjort med ditt hus, Ris? Jag luktar lite illa här, men jag tycker helt efter det. Helt normala höns som lägger helt vanliga ägg. Men jag har tagit på slut på mat. Du, varför la du undan ett grönt ägg i lådan för, om de är helt normala? Nej, det här blir för mycket för mig. Jävlar vad det låter. Ja, alltså hon kastar den där äggen så jävla hårt alltså. Ja. Jävla slangbälla typ. Nej, vad jag kommer ihåg så hade jag ett rum inne där inne, men nu har jag inget. Nej, du är hemlös. Men du ja. Hult. Det är faktiskt så att jag äger en liten saloon där borta. Och jag hade till precis nu tänkt att ta och bygga rum till ett in också. För att saloonen har alltid in i sig, det vet ju alla liksom. Så att du hade kunnat få bli den första gästen i så fall som får bo där. Ja, okej, det här låter bra, men hur mycket vad handlar det om liksom? Är det pengar eller? Nej, alltså du behöver inte ge några pengar överhuvudtaget. Förutom extremt mycket hederligt arbete. Ja, men det kan jag nog gå med på. Vad fan ska man göra? Har varit iväg i 3 dygn och har för fan ingenstans att sova i. Och så här är vi saloonen. Saloonen här. Vi håller på att renovera just nu, håller på att bygga upp och sådana grejer. Så här nere delen är ju obviously själva restaurangdelen. Sen här uppe hade vi tänkt att bygga ett rum då. Så att vi kommer ha förmodligen att det går där. Så då kan det här rummet till exempel. Nu är jag lite förvirrad. Är inte detta... Har du rivit det gamla huset? Ja. Vad menar du? Det var inget hus här innan. Det här gillar inte jag. Faktiskt. Men du, vi har ju två nära vänner som bodde här och de försvann. Och vi tänker ha huset kvar tills de kommer, men nu är det inte så längre. Ja, fast huset höll ju på att rasa nästan. Så att alltså, det var så illa? Ja, så att när vi väl kom dit så alltså, en takpanna hade den rasat ner. Liksom, så jag tänkte... Så, det var, ja, men okej. Okay. Ja, okej. Ja, okay. Okay. Då förstår jag. Men jag är ändå så här lite ärrad, om du förstår. Du vet, man har väntat på att någon ska komma hem. Och, ja, jag vet inte när. Det är ju fan, det har ju gått många, många, många dagar nu. Ja, hello, Mr. Hubbe! Oh, hello! Hello! Som du kanske har hört, jag vet inte om du har hört det, men när du har varit borta så har vi behövt en sheriff i staden. Mm. Så jag tillsatte vår kära nya medborgare Kanto jävlar, till den positionen. Muskler. Eller tjena, menar jag. Mm. Tjena, partner. Hallå, hallå. Så jag tänkte att ni kunde vara sheriffer tillsammans och styra, eller så här, hålla staden laglig. Ja, det kan vi göra. Lag och sånt är bra. Roligt. Ja, men alltså det är bra med 2 stycken, för att jag menar nästan till varenda dag har jag blivit rånad i den här restaurangen tidigare liksom. Och vi har inte ens hunnit bygga upp den innan. Har du blivit rånad i din egen restaurang? Ja, 3 gånger den. Du blev till och med skjuten av din medarbetare. Ja, exakt. Och sheriffen också blev skjuten i den här byggnaden av min medarbetare. Ja.
Och min medarbetare är nu också den största fienden vi har, som har liksom tagit shelter där borta och har en revolver med typ, alltså, har två stackskott eller någonting. Ja, det var jävla tur att jag inte gick fel, för jag kom ju därifrån, men jag såg inget som tur var. Jag hade kunnat få stryk på vägen hit. Ja, det hade ju varit sikt ifall du klarade för allting och så blev du skjuten bara precis innan du kom in i bilen. Ja, men fan vad kul med nytt folk. Det är ju, som sagt, de som har kommit innan är ju bara liksom, hej hej, så får man en smäll på käften, sen går de, det är inget mer än så liksom. Så det är skönt att ni stannar er och gör hus och, ja. Ja, jag säger, och river era kompisars hus och, och hyr ut rummen som egentligen var ditt. Nej, men jag tar jättegärna de här, för annars så kan jag inte sova. Och som vi ser ut, om vi vänder oss om lite eller kollar hitåt, så är det ju ganska mörkt. Så att säga. Ja, jag säger. Och jag vill inte sova ut i sanden. Vi måste få upp ett rum snabbt. Snabbt bygga upp. Skulle du prata med mig, Hubert? Ja, jag kan inte hänga med här. Mm. Jag känner att vi behöver en liten... Men ska vi upp till framtida polisstationen och snacka där, eller? Så, färdigt. Sådär. Kanske en dörr också ska... Han kanske ska ha lite privat yta också, men dörr. Okej, vi måste ha en dörr också. Gör en dörr, vi gör en dörr som inte är en sån sängdörr. Liksom. Vänta, vad blir det för dörr om vi kör med det här? Det blir spruce, va? Eller grön. Ja, men den här är bra. Den här är bra. Ja. Spruce är bra. Okej, men då har vi... Då har vi ett rum här. In eller ut? Testa så som du står nu. Ja, det kan nog bli bra. Är det bättre? Ska vi göra så att det är så här, här uppe en trappa? Ja, just det. Så typ så eller? Ja, det är så. Så får vi ha någon... kanske det ska vara åt det här hållet ändå där. Om vi testar... Ja, jo, exakt. Det var lite det. Tänkte. Men om vi testar så trappor här också, fast böjda åt sidan, så att det bara blir ett litet gap. Så, eller? Ja. Det där är ändå ett ganska unikt sätt att göra rum på. Ja, det kan funka. Eller om vi sätter den här också som en trappa, fast en vanlig trappa. Rakt upp. Så. Så, ja. Och ta dem och bygga. Det kan nog funka. Det ser fint ut. Ja. Vill ni ha paintings? Ja, det är ju ull och inte läder är ju item frame. Det, just det, item frame. Vi lär behöva lite item frames också, för vi vill ju visa upp det, men paintings är väldigt viktiga faktiskt. Okej. Okay. Men hur många behöver du ungefär? Runt 10 är det kanske rätt. Okej, okay. Kan kolla vad jag kan fixa. Ja, perfekt. De här gångerna här, by the way, borde vi kanske ha såna här gångar som är där nere? Såna luftiga gångar? Ja, såna svängdörrar. Sängdörrar. Svängdörrar. Ja, svängdörrar. Svängdörrar. Skjut ett skott i min tå och se vad som händer. Ska jag skjuta ett skott i din tå? Ja, och se vad som händer. Ja! Jag ska få pengar! Ja! Pengar! Ja, det är bara pedala upp stämsajt. Jajamän. Ett mynt. Men vadå? Vad hade du varit med på det? Nej, jag har inte sagt något. Hittar inte vad han sa, jag men fan? Nej. Jag hörde inget. Vadå, vad är det för ny regel när jag har lagt in för innan för de inte betala pengar? Ja, men jo. Gorky, han betalade ju 9 guldmynt igår ju. Sen drog han. Ja. Vadå, så att ni har lagt in den här regeln utan att säga till alla i byn? Ja, men det är självklart att man inte skjuter sheriffen eller borgmästaren. Nej, men det är ju inte självklart ifall sheriffen kommer in och bara skjut mig i tårn. Ja, jag inte sagt. Alltså vad fan, jag gav dig en rum för fan. Okej, så här, var fan tar jag vägen? Hallå? Jag ska ta skam, han ska bo oss. Nej, det gör inte alls. Nu vill han, nej men stopp, ta han. Ta den, jag ska inte ha han. Ta han! Nej, men jag bara tänkte att jag skulle vara lite rolig här och ha en bra, vad säger man, en bra återkomst. Så det var bara på skoj. Jag har ont i tån dock, men det löser sig. Du, ditt rum är färdigt, by the way. Jaså? Då vill jag gärna kika. Yep. Vi har inte riktigt lagt in några möbler eller så, men vi har byggt ett litet rum här och så här ser det ut.
Fin balkong, oh, eller inte balkong, men ja, du kan se ut över hela staden. Liksom. Ja, men det här gillar vi. Smäll på lite glas och en säng, så är jag hur nöjd som helst. Jag har funderat på det, för vi faktiskt ska köra glas, eller om vi ska låta det vara öppet. För att jag tycker det ser gutt ut när man kan se ut så här. Och det känns inte riktigt passande typ att ha glas om någon annan. Nej, men det är perfekt. Ja. Känner du stanken ifrån stallet? Om du ser någon bli rånad så kan du bara snipa ner mig ifrån. Ja, det är ja, och det är faktiskt balkong på utsidan också, så du kan stå här med. Vad händer om man skulle köra fens här uppe på? Fast ja, det tänker så, jag typ. Man bara överallt glas eller fens. Ja, det kanske... Eller fensgates som man kan hoppa ut. Fast kanske då i ja, men kraften, du verkar ha koll på det här. Vad säger de att vi sätter vägg här som vanligt? Ja. Är det fence gates här uppe på dem? Och sen en vägg här med. Så att det blir lite privacy, men jag kan öppna och gå ut om jag skulle behöva fly i en brand. Eller, ja. Ja, det är ja, du menar så. Att du vill ha de här ihopsatta? Liksom. Så, och sen, ja. Ja, men det trappar. Det tror jag kan bli bra. Okej, så här. Ja, så, ja, precis. Så kan man ha sängen där som man sover i lugn och ro. Så ja, sen har man fence gates eller någonting. Mm. Man kan hoppa ut eller så. Jag är ingen arkitekt. Det enda jag är bra att göra på det är fan att skjuta pistoler och säga nej, det var fel, nej, det var rätt. Tack för mig, hej, hej. Ja. Det är som en galen domare. Ja, eller en galen sheriff. Ja, eller det.